Tjena allesammans och välkomna till en ny video på Crash Brothers. Vad det var så roligt nu. Crash Brothers Gaming. Ja, gaming. Som, det har gått sjukt bra för våra Pokémon-videos. Ja. Så att vi fortsätter filma Pokémon-videos tycker jag. I en Pokémon-video, det har blivit sjukt. Vi har kommit upp i 4000 visningar. Vi är sjukt tacksamma för det. Och i dagens video så ska vi testa den här. Den heter Pokémon Go Plus. Och Pokémon Plus, ja, ja. Mm. Och den använder så att lyser grönt här, då kommer en Pokémon. Ja, då kommer en Pokémon här blått, då är Pokéstopp, eller hur? Mm. Och, ni kommer få se liksom, vi ska testa den också. Mm. Men vi ska vara i Drottningholm, så att och kör lite. Vi kör dit. Har vi då fångat en Pokémon nu, yes, eller inte? Så där ser det ut när man fångar den. Den är den värsta Pokémon. Jag skakar så mycket. Det var när man fångade... en till Pokémon. Ska du se. Hoppas den flyr nu så att ni får se hur det ser ut. Och då fick vi den också. Den. Då var det autofokus. Jag skakar så mycket. Och en till! Och där smet den. Så där blir det då. Vi får kolla sen vad du fick. Mm. Det ska vi göra. Ja. Okej, nu är vi vid Drottningholm slottet. Ja. Och vi ska ner mot vattnet där nere. För där finns det fyra lurs. Nu går vi dit. Så, nu har jag en Diglett här. Om jag fångar den här rackan kan jag utveckla den, tror jag. Så, fan. Okej, jag träffade. Kolla nu, om jag får den, kom igen. Två. Jag fick den. Jag tror jag kan utveckla den till dag tre. Den är blåsen. 49. Och så fick du också en. Jag har Diggletten. Så jag transferar redan fort. Jag tar bort den här nu. Så. Och sen ska ni få se sen när vi kommer hem. När jag utvecklar den. Vi Cubone. Kolla vad många det är här. Alla är till Lursa. Jag kan utveckla kuben också. Jävlar! Det är en execute! Jag har massor med det här. Åh, jävlar! En War Turtle kom! Inte för att jag skiter i den jävla... Nej, hatten! Bra, jag skiter i det i ett tag. Nej, War Turtle! Den kommer inte! Jag vet inte, vad ska jag göra? En... Det är faktiskt bra här. Så det här är ju lätt bättre än typ... Lansa. Ja, det var ju asbra här. Asbra. Och vilken mitt i skallen. Okej, det här är en IV. Så, men jag ska bara transfera lite. Fick War Turtle. Så ja, så tar vi Ivin också.
Ja, du, jag fick ingen vädre. Jag fick en Charmander. Mm, tjena. Jag fick ingen Charmander som sagt. Smet den? Mm. Eller jag vet inte, den kom inte ens ut. Så här rekommenderas. Vid Drottningholms slott. Här ute vid vattnet. Jag fick den. Om ni vill ha Pokémons. Om ni vill ha bra också, för hittar du liksom en Wurtur. Ja, och en Charmander, Eevee, allt möjligt liksom. Nu heter jag Psyduck. Som är en orange liten anka. Och där ska vi fånga. Och du bara sitter med din plats där. Alltså, åh vad det här stället är bra nu. Ska gå snabbt. Var ska vi gå? Vad var det? Och det här stället, det rekommenderas. Det är typ så här, Kungsträdgården är bra, det här är också bra liksom. Ja, det är sjukt bra här. Det är skitbra. Drottninggården nu fortsätter vi. Mm. Vi har hört talas om ett trick liksom. Som är så här att om man har en incens och det är så här, inga Pokémon på nearby. Ni kanske kan se om den funkar. Det är ingen, och då ska det vara så här, bara incensen som jobbar. Och därför kan det komma upp lite mer så här, typ ovanliga Pokémon som inte kommer upp i vanliga fall. Så vi testar med det här tricket nu om man har en incens och kör i typ vilda marken. Och då så kom upp en obra, eller alltså min incens på vilda marken, alltså såhär när det är inga sightings. Och då kom det upp en obra som aldrig brukar spåna annars på incens. Så det tyder lite på att det funkar. Nu är vi i Ekerö, jag har precis slagit på en incens för det brukar inte vara Pokémon nearby här. Fast nu kom det fram tre Pokémon nearby, det är en Psyduck. Biro och en Omanyte. Och det är ganska nice med en Omanyte. Ja, så att då ska vi ju gå och leta efter den då. Kolla på Google där. Ja, jag vill ha den här. Vi kollar på Google. Vi kollar på Google. Hur går det? Här är inne på Google där och det verkar inte... De verkar undrar om den är vid vattnet. Ja, jag tror det. Vi testar att gå lite mot vattnet. Det var en incens, den kommer säkert komma upp snabbare. Nu ser ju inte ni vad som har hänt eller vad som händer när vi fångar allting för att Ashu har lagt av, tyvärr. Vi vet inte vad som har hänt, men alltså den bara slutar funka liksom. Nej, vi har 8 minuter. Där är den! Hittar du den? Nu skyndar vi oss. Vi återkommer när vi har hittat den eller att den har rymt. Ja. Nu filmar. Bättre. Okej. Jag har, som ni ser på skärmen nu, för jag kom på att jag har gamla EOS på den här, eller vad det heter. Och det är med choke. Och sluta skaka Ludvig. Jag är skitpissnödig. Ja, jag märker det. Ja. Alltså den var 1183. Det är fan bra för med choke. Jag vill få den här rackan. Fan! Jag skakar alldeles för mycket. Jag går allvarligt. Jag kan inte. Pissnödig faktiskt. Ja, det var ju lite surt då. Vänta, vi går in hit. Det var lite surt att den rymde. Och Omanyten försvann. Det var inte det bästa som kunde hända. Nej, men alltså, jag är så sur nu. Jag är ganska glad för att jag fick Mashoken. Som ser där så fick jag faktiskt Mashoken. Och nu kommer Pokémon. Ja, han fick ju den då. Jag fick inte den. Och min var fett hög, som ni såg. Ja, vi ska i alla fall leta upp den här
Growlithen, om ni kan se den. Eller vad den heter. När vi hittat den eller inte, spelar fan ingen roll. För jag orkar inte med det här spelet. Alltså om jag hade fångat den där Omanite, då skulle jag utveckla den. Förra för ja. I alla fall, vi ses när vi har fångat den eller inte. Ja, alltså minneskortet är nästan slut på den här. Men jag drog igång inspelningen på telefonen för att mitt 10 ägg. Jag har 10 ägg som jag skjuter. Tjena, kommer du? Där kom det, där kom det! Okej, okay, okej. Okay. Moment of truth. Fuck off! En cypher! Jag orkar inte. Jag har redan fått två gånger. Jag ska inte säga något. Ny pokédexen. Försvann den! En drasig, men det är ingenting man jämför med elektrabasen som jag kanske hittar upp. Det är sjukt. För det är ni i min pocket. Hittar den! Kira, då har jag hittat. Pokédexen här då. 110. Fan vad gett alltså. Nice igen. Kan jag få en? Ja! Ja! Gonna catch them all. Ding, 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 ding. Mamma. Jo, jo, jo. Är det grej? En elektrabas! Kira, du tar en sån här. Poppa! Jag vill inte lära mig om du kör lite. Samurai.
vi. Och vinnaren är den som lyckas ladda ner den andra. Tack för att ni kollade på videon. Hej då.